Kör. Vi fick en till idiot med oss. Den är så tyst. Alla poliser efter oss. Det är den här, vi måste ha min bil. Då är den här vi inte klarar oss undan. Det är ju curlingklots missionet. Jag kollar inte på dig hela tiden, vet du. Kommer du? Ta kort, Erik. Ta kort. Ja, det där var ju precis meningen. Okej, då hoppas vi på inte allt för mycket punkar nu då. Fuck yeah, ingen punka. Sånt gillar vi. Ja, när man inte har någon punka alltså. Den här vägen kan jag utan till. Jag har sett alldeles för många heist här. Körde du ner polisen? Oj. Okej, det där var inte riktigt meningen. Det var så faktiskt. Vi tar den fina vägen ut i skogen. Ja, där fick vi en punka. Nu åker vi. Åh jävlar, vad var det där som sprängdes? Nej, vi ska titta på viewsen här. Just det, Erik. Skjut 3 skott på den här bollen. Nej, alltså du är aldrig för seg. Så, nu är den lossna. Vad man kan göra härifrån är att försöka få ner den också. Vi åker med. Oj, jag kommer. Ja, jag har sett sådana easter eggs grej. Alltså nu går det bra känner jag. Har du sett spöket som finns i det? Ja, det är fan kusligt. Tur att jag är så jävla bra på att hantera den här bilen i luften alltså. Vi måste ha ut helikoptern igen, Erik. Ja, ah, yes, mer poliser. Jag har åkt där ute på väg. Jag har sett en helikopter typ på skott. You got the plan. Militärbasen. Woo! Nej, du kör fel nu. Men? Så är det här hållet, nej. Fast en massa poliser så vi måste liksom åka åt andra hållet. Är det en lekplats? Visste du det? Visste du att det är en lekplats här? Perfect.
pleasure doing business with you. Okay, that's all folks. Hey, though.